Hej och välkomna till ett helt nytt video på min kanal. Ja, så är det faktiskt. Och vi har med oss Simon och Ludde idag. Tja! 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 Och vi kör... Nej, jag fick ingen boost! Vi kör lite custom race. Ludde, du är ju dum i din jävla... Ser du vad du gjorde nu? Nu kommer Simon i fan. Nu kommer kungen först. Nej. Nej, men du, din... filosof. Varför hoppar jag här? Banan. Varför kommer jag alltid sist? För du är dålig. Damn! Varför du, Kalle? Ja, men det var meningen. Nu kommer Ludde först här ju. Det är inte meningen. Era bilar är väldigt lika. Vi har olika vinge. Vart Simons eller... Jag menar Ludde så här, tycker jag färgen är snyggare på. Tycker faktiskt inte jag. Han har Mats färg. Ja, precis. Det tycker jag är snyggare. Jag tycker inte det passar på denna. Det tycker jag. Oh god. Hej då Ludde. Med dig. Jag fick checkpoint här. Fan också. Fast jag tycker Simons vinge är lite mer passande. Mm. Det är en mer, det är en mustangvinge. Ja, det är en mustangvinge som så sitter fast liksom så. Mustaschvinge. En mustaschvinge, precis. Och nej. En mustaschvinge. Är det eller en snorbromsare. Jävlar vad snyggt det var där. Hur många lappar är det? Två. Dos. Numero dos. Man, den... Nej! Nej, man, det racet ni var på när jag spammade dig. Ja. Helvete vad långt det är tar det tog för att klara den. Ja, men det var ju skitsvårt. Ja, fast nej, det var det inte. Jo, det var det. Nu kan Kalle typ kom till checkpointet två gånger och så missade han den precis. Ja, jag vet. Påminn mig inte. Påminn han. Men du är ju trattig, Ludde, tack. Varsågod. Ludde, jag... ligger i varandra. Oj. Kroppa. Och inte slipstream, det gillar vi inte. Det gillar vi. Jävlar vad de slirar. Vad är målet? Kan det inte vara mål här bara? Det där ja. Fin fan. Yeah boy. De slirar. De slirar. Nej. Ja då. Nej, vad de slirar! Nej! Det är inte snäll! Det är inte okej! Okay. Snäll kommer vinna! Är det... Nej! Kalle, jag har... Ja! Kommer Kalle vinna eller kommer... Jag hjälpte dig innan och du bara puttade mig så jag tör. Ett gott nytt jul! Ett gott nytt jul! Det är copyrights på den. Fula bajskåvar. Nu var det något kinesiskt racet upp, jag vet inte vad det var. Men det var någonting i alla fall ryskt. Det var arabiskt. Arabiskt då. Kanske. Jag gillar att vi har en röd, en grön och en blå. Nice. Tycker de va? Den har domkört! Här körde de fel. Ja. Men Ludde! Ja då. Var det nödvändigt? Ja, det var det. Nej, det var det inte. Nej, det där var inte nödvändigt. Det där var inte bra, Ludde. Gjorde du samma grej? Nej, jag ramlat ner från bussvägen. Det är nice. Jag bara hör din motor där bredvid. Nej, det ser inte ljust ut. Kalle, man måste köpa hoppet. På Nigerias avbukta bänk. Det gjorde ju inte du. Vad sa Ludde nu? Vad sa Ludde? Ludde! Ludde för... Det var... Det var inget sånt. Vad sa du? Säg vad du sa nu. Det ser inte ljust ut på Nigerias avbukta bänk. Varför inte? Kanske de förlorar i matchen. Ja, det gör de. De kanske är arga på varandra. Vad gör du nu? Jag körde fel, vad gör ni? Affeltruck. Du! Bu! Nu lät jag... Oh, nej, nu flög jag för långt. Nej! Jag trodde man skulle inte ner där, vad gör ni då? Det är detta trattracet som de rageade på. Som alla rageade på. Som jag missar checkpointen på! Missar du det? Ja! Ja, men det är alltid lika nice. Nej, det är jätteonice. Det är anti-nice. Det är bra det. Men nej, det är det bara ja eller går det snabbare när man trycker in gasen hårdare? Ja, det är så.
Det visste du väl. Jag hatar när man bara trattar till det. Typ in i en... Här skulle man svänga. Vad är det här för något? Vad fan är detta, Simon? Varför skulle man köra så här? Jag vet inte. Det var jättedåligt gjort. Vad är det här för skit? Detta var ett dåligt race. Ja, varför ska man köra slalom? Jag vet inte. Och sen bara ska man fram och tillbaka så tratt. Nu tror jag jag vinner här. Jag blir sugen på att åka skidor. Ja, fan vad roligt att åka skidor. Säger man, vi ska åka skidor. Jag ska med. Då ska jag också åka skidor. För jag är vad ska man göra här då? För alla vet jag att jag är lite bättre. Säger man, jag har bokat resa. Jag ska bajsa på den här resan. Då har ni ju bokat till mig med i så fall, hoppas jag. Klart vi har. Ja, det är klart ni har. Det är ju klart ni har. Så omtänksamt. Skulle jag säga. Nu tror ju jag att jag... Tog du den? Ja. Din. Ja, men bara köra nära. Den tog jag däremot inte. Den. Och så gör man en volt. Där vann jag ju. Ja, jo, vi märkte faktiskt det. Det gjorde. Men vad fan är den jävla checkpointen? Jävla... Ja! Han missade den! Ja, nu ligger jag ju sist då. Vad bra. Så nej. Kommer Simon komma tvåa. Fläskmos. Woo! Jag trodde jag kom för högt över målet. Jag trodde jag faktiskt. Copyright på den låten. Boom! Oh nej! Den vad är det här? Ser in... Den ser inte så dumt. Den ser så dumt. Varför har ni inga vingar? Det har jag ju. Nej, jag har inga vingar för mig. Det var lite trattigt jag faktiskt. Jag fick inte boosten. Det fick jag. Var det bara jag som failade? Vad ska man... Okej, det är lugnt. Åh, men... Klarade ni den? Ja. Nej, Ludde failade! Ludde är sämst på World Rides. Ludde fick checkpointen. Nej! Jag kan du ligga sist? Du är dum. Du får inte hänga med på bio. Nej, Kalle ligger sist. Nu klarade jag den. Vem var det som kastade den? Det var jag, men jag sköt den bara rakt ner för att jag ville inte ha den med den att göra. Varför tog jag så jävla mycket fart? Varför missar jag båda raketerna? Det vet inte du. Hej Simon. Hej då. Där flög Simon. Jag vet inte riktigt vad vi ska ha. Vi ska hit. Fan. Jag började bromsa. Var det nära på något sätt? Nej. Det var det inte. Nej. Vad fan var det? Rampen bullade på sig. Vad sa du? Bullade på sig. Bullade på sig? Nej, fullade på sig. Jaha. Jag bara fastnade mitt i rampen som en jävla bajs. Det var inte så svår den här wallriden egentligen. Nej, så failade. Det var inte svår den här wallriden. Går det, då är den på marken. Jag vet inte, men bajs är kus. Det var bara kunde ta den. På marken? Ja. Nu skojar du med min doja. Jadå! Men vad fan, varför exploderade? Jaha, du hade såna pungsak där. Du exploduttade. Men det gillar vi. Det gillar vi, det är alltid bra när Ludde exploduttar. Vad är du, Simon? Ja. Vad dum du är. Vad gjorde jag? Någon kommer explodera. Den som ligger först kommer explodera. Nu är jag ingen vinge, vad fan. Vem har slängt ut proximity, Ludde? Ingen. Ludde, jag... för fan. Men jag såg den! Ludde la ut en proximity. Får man inte det? Nej. Nej, vad fan, det kunde ni sagt. Men du känner, vi har ju såna fasta regler. Ja, jag har inte hört om de fasta reglerna. Jo, det har du faktiskt. Nej, det har jag faktiskt inte. Jo, det har du faktiskt. Nej, det har jag faktiskt. Jeepdunk också. Ja, jeepdunk också. Jag hatar den här wallriden. Den är jättelätt. Kalle, du... Då, det tar den från marken, Kalle. Ja. Nej, jag kör lite. Ja. Nej, jag kör legit. Jag lade dem vänta på vid... Vad betyder vänta?
Vänta betyder att du står där och bullar. Nu kom Simon i mål snart här vi. Där kom Simon i mål typ nästan. Det gjorde han faktiskt. Easy win. Kamin bejde åka neråt. Nej, det ville den faktiskt inte. Nej, det ville den inte. Kalle, vänta på mål. Ja, fast du kommer hinna, Lurre. Absolut. Okej, Kalle, vänta inte på mål. Jo, jag gör ju det nu om du ska vara så jävla dålig så att du klarar det på 30 sekunder. Jag har ingen tuta på mig, Rufian. Inte jag heller. Vad är det här för skit? Det var bra att vi inte tog cykla. Ja. Nej, men var du på Volvo meetupen igår? Nej. Ludvig, vi gör ingen gratisreklam här, vi. Jo, nej. Fast det var ingen gratisreklam. Jo. För den är redan slut. Ja, för den är redan slut. Men ändå. Och så blev jag examen, Oliver och Max, blev stoppad av en polis och stod bakom en skylt för att de skulle hämta, eller de skulle ta såna epa för att vi inte hade lysen på cyklarna. Mm. Okej. Okay. Vad dåliga. Varför ligger jag sist? Vad sa de då? De sa att ifall ni inte sätter på sitt lysen så kan ni få sprick i protokollet. Hahaha, vilka jantar. Hej! Ja då. Vad är det här för någonting? Jag känner att detta var nog mer Takuchi race. Vi skulle nog tagit den. Ja, vad var det jag sa? Jag tror inte man skulle haft cyklar. Jag tror inte fisk. Nej. Vad fan skulle jag överleva? Varför har jag fallskärm? Varför dog jag? Varför dog jag? Jag vet vad jag ska. Lude ser inte ens legit. Det är ju Simon försökte köra olegit fast han hade ingen fallskärm. Lude hade fallskärm och han landade på skiten. Nu ska vi kolla. Har ni klarat det? Nej. Ja. Men Lude körde ju olegit. Om man får inte köra olegit igår. Jag flög in i... Fast ingen sa att man inte fick hoppa av motorcykeln. Fast det sa vi ju. Sa du ju inte. Här var en jävla sjö man skulle hoppa över, det gick inte jättebra. Kalle, du ramlade mot cykeln, det gjorde jag också. Jag vet inte hur man ska klara detta legit. Fan, flyger som en jädra bäver. Ja, precis! Som en bäver! Och så dör man. Klarar du det, Simon? Nej. Bävrar flyger. Klarar du det nu då? Nej. Kalle kommer flyga alldeles för långt. Han flög alldeles för långt. Ja, det gjorde han faktiskt. Och dog. Jag har tips på motorcykeln och flyg. Ja, men vi har ju inga fallskärmar. Ja, men man behöver inte fallskärm. Ja, men... Jag körde utan fallskärm, bara landade rakt på den och splattades. Det är inte så nice att bli splattad. Nej! Jag kom ju ner levande fast sen dog jag. Jag fick den! Hur då? Då kommer jag komma etta. Jag överlevde hela vägen ner. Ja, det gjorde inte jag när jag gjorde min taktik. Det är inte två laps, va? Nej, det är point to ja, point. Jag kom in i checkpointen. Vad bra jag är. Nej. Då hoppar jag av motorcykeln. Vad ska man göra nu? Det kan man fråga sig. I vattnet var det jävligt svårt. Man måste ta mycket sats. Ja, det måste man faktiskt. Det är lite svårt faktiskt. Här stod försprång. Vadå vattnet? Det var jätteenkelt. Det är när jag ska hoppa över vatten. Ja. Jag klarade fan inte det på första. Det gjorde jag. För jag är lite bra för att inte göra det. Mm. Jävla långt det är det jävla racet. Jag vet inte. Det är 44 checkpoints och jag är på 23. Nästan lika långt som något annat. Jag är på 32. Det är det faktiskt, jag är på 27 nu. Ja, min sån här korv. Alltså jag köpte idag på marknaden är lika långt som. Vilken jävla marknad? Chorizo. Ja, churv. Churv. Vad var det för jävla marknad? Marknaden i Österlöv.
Österlen. Lena Handén. Det gillar du. Det är en trevlig tjej det. Oh. En lustig figur. Den enda du kommer få. Jag har redan en annan. Ja, det, ja, men jag sa till Simon faktiskt. Ja, just det. Ja, men Kalle kommer ju få sina GTA prostitutes. Vad menar du då? Simon, kan du inte berätta vad en prostituterande är? Ja. Det är en människa som säljer sin kropp. Vad kul för den. Ja, och Kalle är den som köper kroppen. Va? Nej. Va? Nej. Skulle jag? Vad ska man göra nu då? Vad är ens målet? Jag blir trött på det här racet. Det är där jag är, för nu åker jag in i måla. Men jag vill inte komma sist, så då får ni vänta på mig. Det får ni faktiskt. Nej, för man flyger in i målet. Men det får ni inte göra. Du kan ju vänta. Jävlar, se vad nära du är på mig. Vad är jag? Nej, det är bara 14 sekunder kvar. Ja, men ni kunde ju vänta. Jag väntade på Ludde innan, så vänta inte. Ja, det är ju så, det är så oomtänksamt. Nu tänker jag ju inte vänta på er längre. Simon väntade på mig på första resan, så nu är det fan fair. Ja, men det var för att vi var ju bredvid varandra och jag tävlade med Kalle. Okej. Okay. Jag skulle inte ha väntat på Kalle, för jag kom nämligen först. Ragga! Nej, men nu. Så det är tråkigt när folk kör olikt, när man har bestämt att man ska vänta. Ja, men jag flög ju in i målet. Ja. Ja, det gjorde du ju verkligen. Ja, det gjorde han faktiskt. Jag jättegen. Ja, men det gjorde jag ju innan också. Säger man på det vi körde igår, flög jag ju in då i så fall. Ja, just det. Ja. Ja. Kall i detta modet. Men det var just det, det var allt för den här videon. Ja. Men vi ses vi i nästa video. Hejdå! Hejdå!